annorlunda men väldigt, väldigt rolig tag. Och det är, vad heter den? 16 Weird Facts. Jag kommer då döpa den till 15 Weird Facts eftersom att det låter bättre. Och det är då lite så här roliga frågor om lite vanor man har och lite typ, ja, lite så här udda saker. Så det är riktigt roliga frågor. Så vi kör igång. Vad är ett efter... Nej! Vad är ett... Nej. Smeknamn! Ja, vad är ett smeknamn som bara din familj kallar dig? Bellen. Bellen och Bellis. Alla i min familj typ, Bellen, Bellen, bla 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 bla. Men det gör ingen annan, så det är vi överens. Vad är en ganska konstig vana du gör? Och det här är jäkligt pinsamt, ska jag säga det. Men jag kan inte visa det här för att det är så himla dålig vana. Eller... egentligen kanske inte är så dålig, men alltså pinsam vanlig helt enkelt. Så att när jag är nöjd med något, det kan vara en video, när jag tittar på mina egna videos, det kan vara liksom 2 år sedan jag gjorde den videon. Och den kan vara hur dålig som helst, men alltså det blir av sig själv. Eller om jag har ritat en teckning som jag gillar, eller har det roligt, ska jag göra något kul, eller liksom bara är lycklig liksom. Tar jag tag i mitt hår så här och gör så här. Okej, nu bara för att jag är snäll tänker jag visa er hur jag gör. Gör något sånt där skitkonstigt. Jag kan inte kontrollera det. Alltså det är skitkonstigt och knäppt. Men alltså det är bara, that's me. Någon konstig fobi? Ja, det kan man ju säga. Jag är rädd för spyor. Eller jag har fobi för spyor. Vad är en sång som du bara vill släppa loss till när du är ensam hemma? Och det är nog typ... det är väl sådana låter jag gillar, så här dunk disco, you know. Okej, kanske inte. Det är roligt liksom, så man bara kan släppa loss och köra. Vad är en så här, något djur du är rädd för? Att ormar och sniglar. Jag är inte rädd för sniglar, men jag tycker att jag vet inte varför. Jag är en stor djurmänniska och egentligen känner jag att det är lite fel. Men ormar, jag tycker bara att de... jag får panik när jag ser en orm. För att när jag var liten trodde jag var det mest för att sniglar och ormar var de slingriga djuren, typ slemmiga. Men nu vet jag ju att ormar inte ens är slemmiga typ. Och, men det är liksom bara... alltså jag är inte rädd så att jag ska bita mig eller något sånt där. Utan jag är bara allmänt rädd för dem. Alltså det, jag vet inte varför. Jag blir äcklad av dem helt. Hör du när du är nervös? Eller vad är din nervösvana? Bita på naglarna. Jag känner att det var lite klapp-klapp idag. Jag typ klappar hela tiden och slår på. Jag bara, oh. Vilken sida av sängen sover du om? Sover du på? Lite dåligt här med höger och vänster. Men det... jag måste alltid se vilken jag skriver med. Vänster. Men varför klappa hela tiden? Jag är ingen sån leksak, typ en sån här apa. Vad var ditt första gosedjur och vad hette den? Jag tror mitt första gosedjur var en liten typ så här. Det var ett gosedjur men en docka liksom. Alltså, en mjuk docka kan man säga som min brorsa gav mig. När jag föddes. Och den hette Julia. Men mitt första så här real gosedjur som jag verkligen så här, den hette det när man fick den, det typ stod Julia på den. Men så här, real gosedjur som jag verkligen har kvar nu, som jag fortfarande kanske använder och så, heter Anki. Och så här ser den ut. Mamma, vad är Anki? Mamma, vad är Anki? Gick det, baby? Det där gick det verkligen. Nej, jag hittade inte Anki just nu, men det var en beautiful duck in her best days. Men det var en bra anka som förvandlades till
ett streck som jag går och håller så här. Nej, men den är helt mosad typ och vi har sytt om den 30 gånger eller mormor. Vad är en så här drink? Nej, men så här, en dricka du beställer när du är ute på restaurang. Och ja, jag är så normal och jag beställer alltid när jag är på restaurang mjölk. Jag vet inte varför, jag kan inte dricka. Ja, om jag inte är riktigt törstig kan jag inte dricka ett helt glas med läsk för att jag tycker att det, jag har något problem med min hals eller någonting. Jag kan inte dricka vatten. Jag kan ju, men alltså, förutom när jag tränar då. Men det gör jätteont så här, så jag får inte ner det. Det känns som bara, jag får inte ner. Men alltså, det är tungt för mig nästan. Så mjölk är typ det enda som jag kan liksom bara slå. Kolsyran är som det klumpar, de går inte ner. Vad är en typ så här skönhetsregel som du säger alltid men du gör det aldrig liksom så här, fast you actually don't do it. Det är nog att man ska, jag har ingen så här speciell, men i så fall är det nog att man ska byta mascara var tredje månad någonting, och jag har nog aldrig gjort det, med jag typ säger att man ska byta det. Jag tror att man måste byta, men så har jag aldrig gjort det själv. Där har du ansiktet i duschen. Jag har alltid, om det här är så här, duschen eller där vattnet kommer ifrån, så har jag alltid, nej, den ska vara på denna sida, så tittar jag alltid mot väggen så. Inte mot där, utan mot väggen. Så här, body skills, nej, men alltså så här, något coolt du kan göra med kroppen. Nej, inte riktigt, jag kan inte göra med kroppen, men alltså det är inget så här coolt eller så, men jag kan typ göra två ljud inte samtidigt med så här. Eller jo, två ljud samtidigt. Men annars har jag ingenting. Har det något onyttigt som du alltid äter? Det är väl typ chips. Alltså det är så gott. Inte så här grillchips eller sådana chips. Det hatar jag. Sådana här vanliga. Utan jag gillar älskar sour cream. Det är så gott. Säger så här väldigt ofta liksom någon så här fras eller någon mening som du säger väldigt mycket. Det är ingen mening, men ett ord. Istället för att säga så här fulor brukar jag alltid säga fy Fabian. Men vad brukar jag säga? För något ofta. För någon så här mening som jag säger ofta. Vad det har du när du ska sova eller förkläder. Jag vet, det är riktigt olika. Ibland har jag så här nattlin, med så här pösiga nattlin, men det är så gott. Vad är någon stil du har haft eller någonting du, några kläder eller något så här grej du brukar ha som du trodde var så himla coolt och sen nu bara du insett att det var typ hur fult som helst. Nej, jag tar en frisyr jag haft. Jag hade så här kort hår och jag tyckte typ jag var värsta snyggingen. Bara, look at my hair, bitches. Men det var asfult, alltså jag skojar inte. Det var denna taggen, jag tyckte att det var skitrolig tagg liksom. Man bara fick igång stämningen här. Nej, ingen krav. Jag kände att det var en bra... Mamma, du behöver inte krypa av golvet när du är där borta. Är det din nya sak nu, eller? Det var riktigt kul. Det var väldigt kul att göra den här videon. Och hoppas att ni verkligen gillar den. Ni får jättegärna gilla. Och gilla gärna för en min semestervideo. Jag vet att jag sa det i förra videon eller någonting. Men jag har så här redigerat och gjort den. Men jag vet inte när jag ska lägga upp den. Så... Det är upp till dig innan skulle. Men kommentera den här videon, det betyder jättemycket. Och prenumerera på min kanal.